¿Pedo? Hedningarnas pingst är ju en fullständigt obegriplig fras för de som inte talar kyrkiska, eller hur? Får nämligen att tänka på barnen hedenhäs. Men på kyrkiska så betyder hedningar icke-judiska folk. Det är en, skulle jag säga, lite konstig översättning av hebreiskans goy och grekiskans ethnos, som inte har samma primitiva klang som hedning, utan betyder helt enkelt de folk som inte hade del i det judiska förbundet med Gud. Men Apostlagärningarna 10, som vi ska läsa idag, berättar om hur hedningarna får del i förbundet med Gud genom att han bjuder in dem i kyrkan, vilket sker på ett väldigt mirakulöst sätt som påminner starkt om andeutgjutelsen på pingstdagen som finns beskrivet i Apostlagärningarna 2. Så pingstupplevelsen upprepar sig alltså. Och det finns det många exempel på, inte bara i Bibeln utan även i kyrkohistorien. Vi känner till pingstväckelsen som hämtade sitt namn just för att de upplevde samma sak som i Apostlagärningarna 2. Jag skulle också vilja nämna ett mindre känt exempel på en pingstupplevelse som har hänt i modern tid. I Indonesien så blev det väckelse på 60-talet, och Mel Tari har beskrivit detta i sin bok Som en mäktig vind, som ni ser på skärmen. Han skriver där om hur ungefär 200 människor samlades den 26 september 1965 för att be i en presbyteriansk kyrka. Och det var inga rapid fire-böner, utan det här var en grå och gammaldags och ganska trist presbyteriansk kyrka, enligt Mel Tari själv då. Men något märkligt började hända när de samlades där för att be, för plötsligt började det dåna som av en mäktig vind. Men det var ingen orkan som drev förbi utanför fönstren, utan det var ett ljud som ingen kunde förklara, men alla hörde det. Och samtidigt som det här skedde så började folk be i munnen på varandra, och folk började lyfta händerna och prisa Gud, och Mel Tari, han blev riktigt orolig. Så beter man sig inte i vår kyrka, sa han till de andra, men de fortsatte göra det ändå. Och plötsligt började brandlarmet gå. Och det här var inget modernt västerländskt brandlarm, utan det här var grannar som började ringa i klockor och hämta vattenkannor, för de såg hur byggnaden brann. Men när de kom dit så förstod de att den här branden gick inte att släcka, för det här var ingen normal eld, utan det var Guds eld. Och samma eld som brann i den brinnande busken, men den brann, men den slukade inte upp det som den brann på. Och det gjorde att många förstås blev kristna när de såg detta mirakel. De gick in i kyrkobyggnaden, och där beskriver Mel Tari hur en kvinna som han visste inte kunde tala något annat språk än det lilla språk som han talade i hennes hemby, hon började prisa Gud på engelska. Någon annan börjar prisa Gud på franska. En annan kvinna går runt och säger shalom, shalom. Liksom. Mm. Så de börjar tala andra språk. Och då hoppar en kille upp i predikstolen och förklarar att nu har pingsten slagit ner. Så börjar han predika utifrån Apostlagärningarna 2. Och det här var starten på väckelsen. Så sen spred sig över Östtimor och jag tror även andra delar av Indonesien, när väldigt många blev frälsta och väldigt många tecken under skedde. Och det var ju en händelse som hade otroligt starka paralleller till pingstdagen i Apostlagärningarna. När Gud utgjuter sin ande så sker det med kraft. Och det sker för att utrusta hans heliga till att frimodigt predika evangeliet. Så nu ska vi läsa om hedningarnas pingst i Apostlagärningarna 10. Hur anden blir utgjuten även över icke-judarna. Så ni som har biblar kan ta fram dem. Och så börjar vi läsa från vers 1 i Apostlagärningarna 10. Det står: i Caesarea bodde en man som hette Cornelius, en officer vid den italiska vaktavdelningen. Han var from och fruktade Gud liksom alla i hans hus, och han gav frikostigt med gåvor till folket och bad alltid till Gud. En dag, omkring nionde timmen, så såg han tydligt i en syn hur en Guds ängel kom in till honom och sa: Cornelius. Han stirrade förskräckt på ängeln och frågade: vad är det, herre? Ängeln sa:
Dina böner och dina gåvor har stigit upp till Gud som ett offer han kommer ihåg. Sänd nu några män till Joppe och skicka efter en viss Simon som kallas Petrus. Han bor som gäst hos skarvaren Simon som har ett hus vid havet. När ängeln som talat med honom var borta så kallade Cornelius till sig två av sina tjänare och en soldat som var en from man och alltid stod till hans tjänst. Han förklarade allt sammans för dem och sände dem till Joppe. Så här läser vi alltså om Cornelius som beskrivs som en ganska god man. Han var proselyt, det vill säga han tillbad den judiska guden även fast han själv inte var jude. Och det står om hur han bad mycket, han gav pengar till de fattiga. Och det som förbryllat mig lite grann, det är liksom, jag tänker på hur god var han egentligen som officer i den romerska armén. För det var ett jobb som innebar att förfölja oppositionella och korsfästa upprorsmakare. Alltså romarriket var ingen demokrati direkt, utan det var en diktatur som var väldigt hårdhänt. Men det är väldigt viktigt att komma ihåg att profetier är som alla andra mirakulösa händelser nådegåvor som Gud ger, som ges av nåd. Vi förtjänar dem inte. Och ingen försöker inte argumentera för att Cornelius har förtjänat sig till att få se den här synen. Utan det är av nåd. Och ingen poängterar det goda som man gör. Men allt han gör är inte gott. Som ingen är syndfri förutom Jesus. Och jag vet att jag har hört flera gånger folk som argumenterar för att han var kvar i armén som kristen även efter att han hade omvänt sig. Men jag tycker det är tveksamt att förena Jesu bud att älska sina fiender med att verkligen förfölja oppositionella etc. som de romerska soldaterna ägnar sig åt. Och jag har hittat några intressanta citat från kyrkofäder. Det vill säga tidiga kristna lärare. Till exempel Justinus Martyren som dog år 160. Vi som var fulla av krig mot varandra och all ondska har var en förvandlat sina krigsredskap, svärd till plogar och spjut till jordbruksredskap. Hippolytus skrev sin apostoliska tradition under 200-talen. Den som är soldat stunder på fäl får inte döda någon. Och Tertullianus argumenterar för när tron har erkänts och beseglats så måste man antingen omedelbart lämna armén som många gjort, eller så måste man ta till alla sorters konstiga resonemang för att inte skymfa Gud. Så de kristna tog ställning emot det här romerska stridskulturen som fanns och som orsakade mycket lidande. Eftersom kristna kallade det till att älska sina fäl. Men det här är bara en liten parentes som jag tycker ändå är viktigt att ta upp eftersom Cornelius var soldat. Men huvudbudskapet är ändå att Cornelius får ett budskap av en ängel i sin roll som hedning, i sin roll som icke-jude. Han får det under bön, vilket jag tycker är intressant. Profetian kommer när han ber. Och så får han ganska detaljerade instruktioner. Alltså Gud guidar hans frälsning. Så det är Gud som tar initiativet för att han ska möta aposteln Petrus så att han sen kan bli frälst. Så Gud håller i trådarna helt enkelt. Och så skickar han då iväg budbärare till Joppe där Petrus finns. Och så går Lukas över och beskriver vad Petrus gjorde under tiden. Vers 9. Nästa dag, medan de ännu var på väg och närmade sig staden, så gick Petrus vid sjätte timmen klockan 12 upp på taket för att be. Han blev hungrig och ville ha något att äta, och medan man gjorde i ordning maten så kom han i hänryckning. Han såg himlen öppen, och något som liknade en stor linneduk kom han ner. Den var fäst i sina fyra hörn och sänktes ner till jorden, och i den fanns alla slag av jordens fyrfota djur och kräldjur och himlens fåglar. Och en röst kom till honom. Stig upp, Petrus. Slakta och ät. Petrus svarade, nej, nej, herre. Jag har aldrig ätit något oheligt eller orent. Då sa han röst för andra gången till honom, vad Gud har förklarat för rent ska inte du anse vara orent. Detta hände tre gånger och sedan togs duken strax upp till himlen. Än en gång så ser vi hur Gud ger ett profetiskt budskap till en person när den är ber. Jag tror det finns en viktig lärdom att ta detta. Om vi vill höra Guds röst så ska vi låta honom höra vår röst.
Bön ökar chansen att ta emot profetiska budskap från Gud. En sak som jag funderar mycket på det här är ju något som står i kontrast till kosherreglerna som gavs av Gud i Gamla Testamentet. Viss mat är ren och viss mat är oren. Det finns väldigt detaljerade beskrivningar av detta i Moseböckerna. Och här förklarar Gud att det här var inte tänkt att i dess dåvarande form gälla för evigt. Men det är uppfyllt i Kristus. Men det jag funderar på är att Petrus har lärt sig detta liksom sedan barnsben. Man ska inte äta vissa sorters djur. Nu så får han se i en syn att liksom det här är ändrade villkor nu. Och det, alltså, vi som har fått undervisning om det profetiska, vi vet att när man får profetiska budskap från Gud så kan man alltid pröva dem gentemot skriften. Men är det här något som strider mot skriften? Liksom, när Petrus ändå har fått lära sig att man ska inte äta oren mat, så ser han en syn som säger det. Jag tror det är viktigt att komma ihåg, det är att Jesus i Markus evangeliet kapitel 7 sa att det är inte det som kommer in i människan som gör en oren, utan det som kommer ut i människan. Och så lägger Markus till: därmed förklarar han all föda ren. Och det Jesus säger som Guds son, det har auktoritet, och det är genom honom som vi ska läsa de gamla testamentliga skrifterna. Så min tolkning av detta är: när Gud säger vad Gud har förklarat för ren, skulle inte alltså vara orent. Så syftar han inte bara på det han säger då, med den här linneduken och alla djur, utan även på vad Jesus redan har sagt. Så det handlar om skillnaden mellan gamla och nya förbundet, snarare än en konflikt mellan skrift och profetia. Utan det här har uppfyllts i Kristus. Korsreglerna har uppfyllts i honom, liksom omskärelsen och offerkulterna. I honom så gäller andra villkor. Och vi ska sträva efter en annan sorts renhet. Vi ska sträva efter den renhet som kommer ut i munnen, snarare än in i den. Och då när detta har hänt så kommer Cornelius budbärare till Petrus. Vers 17. Medan Petrus ännu undrade över vad synen kunde betyda, då stod männen som Cornelius hade sänt vid porten. De hade frågat sig fram till Simons hus, och nu ropar de och frågar om Simon, som kallas Petrus, bodde där som gäst. Petrus tänkte ännu på synen när anden sa till honom: tre män söker dig, gå ner och följ med dem utan att tveka, för det är jag som har sänt dem. Petrus gick ner till männen och sa: jag är den ni söker, varför har ni kommit hit? De svarade: officeren Cornelius är en rättfärdig man som fruktar Gud, och hela det judiska folket talar väl om honom. Av en helig ängel har han fått en uppenbarelse att han ska kalla på dig och höra vad du har att säga. Då bad Petrus dem sticka in, och de blev hans gäster, och dagen därefter gav han sig iväg i sällskap med dem, och några bröderna från Joppe följde med honom. Så Petrus står och funderar på vad den här synen kan betyda. Och det är inte för att synen är otydlig. Slakta och ät. Slakta och ät. Slakta och ät. Tre gånger. Ja. Jag tror inte han är så trög, Petrus. Att det har gått hem hos honom att nu kan man äta all mat. Men den stora frågan är ju: vad är konsekvenserna av detta? Och vad är det en konsekvens av? Liksom? Om jag får äta det som förut var oren mat, liksom, för Gud har förklarat det rent, liksom, vad är det mer som, liksom, som han har förklarat för rent? Så han står och funderar över detta, och liksom, han är så inne i sina tankar så han märker knappt att Cornelius budbärare kommer, så då får den helige ande påminna honom om det. Och jag tycker det är väldigt härligt att läsa hur Gud är så otroligt på och talar väldigt mycket profetiskt i det här kapitlet. På 20 verser har vi redan sett dem göra det tre gånger: genom en ängel, genom en syn och genom den helige andes tilltal. Så Gud styr det här. Och han guidar händelseförloppet. Nu är det dags för hedningarna att ta emot pingsten. Så det är en väldigt timing också. Precis när Petrus har sett den här synen så kommer Cornelius budbärare. Därmed är det också ganska tydligt att de har en koppling, vilket Petrus sen kommer på när han har kommit på innebörden av synen. Så då går han med de här budbärarna
kommer till Cornelius. Vers 24. Följande dag så kom de till Caesarea. Cornelius väntade på dem och hade kallat samman sina släktingar och närmaste vänner. När Petrus skulle gå in så kom Cornelius emot honom och föll ner för hans fötter och tillbad. Men Petrus reste honom upp och sa: stig upp, också jag är människa. Medan han samtalade med Cornelius gick han in och fann många församlade. Han sa till dem: ni vet att det är förbjudet för en jude att umgås med en hedning eller besöka honom. Men mig har Gud visat att man inte ska kalla någon människa ohelig eller oren. Därför tvekar jag inte heller att komma in när ni sänder bud efter mig. Och nu vill jag veta varför ni har bett mig komma hit. Cornelius svarade: för 4 dagar sedan, just den här tiden, den 9:e timmen, så var jag hemma och bad. Och då kom en man i skinande kläder och stod framför mig. Han sa: Cornelius, Gud har hört din bön och kommer ihåg dina gåvor. Skicka nu bud till Joppe och be Simon, som kallas Petrus, att komma hit. Han bor som gäst i Galileen, Simons hus vid havet. Då skickar jag genast bud efter dig, och du gjorde väl att du kom. Nu är vi alla här inför Gud för att höra allt vad Herren har befallt dig att säga. Jag blev väldigt förvånad när jag läser att Cornelius faller ner och tillber Petrus. Det ska man inte göra. Och då har vi återigen där liksom hur det är med hans goda gärningar egentligen. Men utan att på något vis försvara hans avgudadyrkan, som det är, eller människodyrkan, som man sen förstås ångrar sig från, man blir ju kristen så. Men så kan det ändå förklaras i att Petrus ankomst, det visar på alltså vilket stort mirakel som har skett. Det stora miraklet är inte att en ängel uppenbarar sig för Cornelius. För i teorin så kan han hallucinera, liksom, hitta på liksom. Så. Men det stora miraklet är att ängeln gav honom så pass detaljerade instruktionerna. Att han ska hitta Simon, som kallas Petrus, i Simon Garvarens hus vid havet i Joppe. Det är 4 ganska detaljerade faktorer som stämmer in precis. Och när Petrus kommer så bekräftas det, alltså vilket stort mirakel som har ägt rum. Och Det är så fantastiskt coolt när det sker. Några av er minns säkert, jag berättade att en vän till vår församling som har flyttat till Malmö, hon berättade för någon månad sedan om hur hon hade fått någon syn eller dröm någonting, om ett verk som Gud skulle göra i 3 församlingar i Malmö. Så hon fick se dessa församlingar inifrån, liksom hur de såg ut interiören. Och 2 av de församlingar hade hon aldrig varit i innan. Så att hon såg 3 församlingar så här, hur de såg ut. Och sen efter att hon hade fått den här synen så kom hon till de här församlingarna och såg, ja men det här var ju en av de församlingar som Gud talade om. Och då är det ju alldeles uppenbart att det inte är liksom något hon själv hittar på. Då är det inte bara liksom lite virriga tankar, utan då är det något som är styrt av Gud. Och det är en fantastisk bekräftelse på hans existens, hans omsorg om oss, hans allmakt och allvetande. Så att ängelns budskap stämde och Cornelius blev helt till sig. Och det får ju en väldigt dålig konsekvens när han faller ner och tillber Petrus. Vi liksom ska aldrig någonsin tänka oss att miraklernas kraft finns i människor, utan det är Gud som ska alla äran förstås. Men sen säger Petrus också något intressant när han börjar liksom berätta varför han är där. Och det är att Gud har visat honom att man inte ska kalla någon människa ohelig eller oren. Och Gud visar honom att man inte ska kalla någon djur för oheligt eller orent. Men som jag sa, Petrus är smart. Man börjar fundera på liksom, vad kan detta betyda. Men att man kan börja äta fläsk, det är liksom inte så revolutionerande då. Liksom. Men däremot, när det inte finns den här gränsen för korser, och framförallt, tror jag, något som skulle avgränsa det judiska folket från de andra folken. För Gud hade sagt till dem: jag har tagit det ut från de andra folken, liksom, ni är mitt förbundsfolk. Så när korser inte längre gäller, då börjar Peter förstå att gränsen mellan jud och hedning är nedbruten i Kristus. Och därför kan även de höra evangeliet. Så därför följer jag med dem här, trots att en jude inte får besöka en hedningshem. För genom att Gud visar honom att korsen inte längre gäller på det sättet, så kan han även ta sig till Cornelius hem. Så Cornelius ber honom att
säga vad Herren har befallt honom att säga. Och då börjar Petrus hålla sin hedna pingstpredikan. Petrus börjar tala. Nu förstår jag verkligen att Gud inte gör skillnad på människor utan tar emot den som fruktar honom och gör det som är rätt, vilket folk han än tillhör. Detta är det ord som Gud sände till Israels folk när han förkunnade frid genom Jesus Kristus, han som är allas Herre. Så Gud gör inte skillnad på människor. Va? Han tar emot var och en, vilket folk han eller hon än tillhör. För Jesus är allas Herre. Och det Petrus säger här har starka paralleller till Efesierbrevet 2. Där Paulus talar om den nedbrutna skiljemuren mellan jude och hedning. Han är vår frid, han som gjorde de två till ett och rev ner skiljemuren. Detta skedde när han i sitt kött tog bort fiendskapen, lagen med dess bud och stadgar, för att av de båda i sig skapa en enda ny människa och så skapa frid. Så det är en konsekvens av Jesu försoningsverk på korset. Att det inte finns en skiljemur mellan jude och hedning. Och med det klargörandet så börjar Petrus predika evangeliet som Cornelius och hans vänner och familj har väntat på sedan ängeln uppenbarat sig för dem. Ni känner till den förkunnelse som gick ut över hela Judén med början i Galileen och som följde på det dop som Johannes förkunnade. Hur Gud smorde Jesus från Nazaret med den heligandes kraft. Han som gick omkring och gjorde gott och botade alla som var i djävulens våld, för Gud var med honom. Vi är vittnen till allt han gjorde, både på den judiska landsbygden och Jerusalem. Det jag tycker är intressant här är att Petrus börjar med att lägga ner lite tid på det som vi brukar hoppa över i trosbekännelserna. Nämligen Jesu liv. Det vill säga hans verksamhet, hans mirakulösa verksamhet. När Gud smörjer honom med en heligandes kraft att göra gott och bota dem som är djävulens val, vilket innefattar både helande och exorcism. Så att Jesu verksamhet är väldigt viktig att ta upp när man predikar evangeliet. Naturligtvis är korset och uppståndelsen det centrala. Men Petrus vill betona hur han är vittne till de mirakler som Gud har gjort genom Jesus. Därför att tecken underbekräftar evangeliet. Så efter att ha sagt det så går han sedan över till korset och uppståndelsen. Honom hängde de upp på trä och dödade. Men Gud uppväckte honom på tredje dagen och lät honom visa sig inte för allt folket utan för de vittnen som Gud i förväg hade utvalt. För oss som åt och drack tillsammans med honom sedan han uppstått från de döda. Och han befallde oss att predika för folket och vittna om att han är den som Gud har bestämt till domare över levande och döda. Om honom vittnar alla profeterna att var och en som tror på honom får syndernas förlåtelse genom hans namn. Så Jesus dog på korset men Gud uppväckte honom igen. Han är domare över levande och döda. Det är han som är vägen till Fadern, är han som är vägen till evigt liv. Mm. Och Petrus är vittne till detta, han vet detta och han predikar det. För alla folk, för det har han fått i uppdrag av Herren Jesus själv. Var en som tror på Jesus får syndernas förlåtelse. Och därmed kan försonas med Gud och vara tillsammans med honom i evighet i Jesu namn. Det är evangeliet. Och när det predikas i kraft så kan det inte bli något annat resultat än fullskalig pingst. Så medan Petrus ännu talade så föll den heliga ande över alla som hörde ordet. Alla troende judar som hade följt med Petrus häpnade över att den heliga andes gåva blev utgjuten också över hedningarna. För de hörde dem tala med tungor och prisa Gud. Då frågade Petrus, inte kan man någon hindra att dessa blir döpta med vatten när de liksom vi har tagit emot den heliga ande. Så han befallde att de skulle döpas i Jesu Kristi namn och sedan bad de honom stanna några dagar. Mm. Så heligan blir utgjuten, precis som på pingstdagarna. Det här är hedningarnas pingst. Och det är det som gör att de som har följt med Petrus, som inte har sett den här synen med djuren, de blir övertygade, de också. Eller först blir de förvånade över att den heligan blir utgjuten över hedningar.
Men Petrus använder det som argument liksom. Detta, denna ande utgjutelse är Guds bekräftelse på att det här är hans plan. För han har ju styrt det så otroligt detaljerat. Människorna har ju bara försökt hänga med i det som Gud redan gör. Genom änglar, genom syner, genom tilltal och genom sitt utgjutande av den helige ande. Så till slut blir alltså Cornelius döpt. Mm. Och det är ganska vanligt motiv har jag sett i de medeltida kristna konsten. Just för att det markerar den här början på när även icke-judarna kunde inkluderas i Guds förbund. För att sammanfatta det apostlarna 10 säger så är det väldigt tydligt att det är ett gränslöst evangelium. Det gäller alla människor. Och det var något revolutionerande på den tiden. För hedningarna hade avvisat Gud. Liksom, det var bara judarna som hade liksom tagit emot Gud. Men nu är det dags för evangeliet att spridas över världen. Och Cornelius var en av de första att ta emot det. Det som också är väldigt tydligt, det är förekomsten av profetier och tecken under. Det är svårt att undgå. Och jag tycker det är väldigt intressant, både då i hedningarnas pingst här i Apostlagärningarna 10, men också i kyrkans födelse, Apostlagärningarna 2, så är det så otroligt sammankopplat med den helige andes utgjutande. Och det är förstås ingen slump. För det karismatiska, det är ingen bigrej liksom. Det är ingen sidoverksamhet i det kyrkan ska hålla på med. Utan det ingår i kyrkans DNA. För det är därifrån vi kommer liksom. Det är så kyrkans födelse ut. Genom utgjutande av den helige ande. Både när det är kyrkan i helhet, eller hedna kyrkan, eller kyrkan på Indonesien. Vi är beroende av den helige ande. Den helige ande gäller att göra under. Så att när vi planterar nya församlingar och när vi liksom sprider Guds rike på alla sätt, så är vi alltid beroende av tecken under. Allt beroende av den helige andes kraft. Och sen är det också då uppenbart att pingsten är upprepningsbar, som jag redan har sagt. Och det är även så att pingsten är inget undantagstillstånd. För jag har ofta mött liksom åsikten att pingsten eller väckelse representerar tillstånd eller liksom extra allt på den religiösa pizzan i kyrkan. Så liksom extra mycket tecken under, extra mycket frälsning. Allt är liksom extra så här. Och det pågår lite tag, men sen återgår det till det normala, som är liksom mindre. Och liksom färre tecken under och färre som kommer till tro. Liksom. Och det är så här vardagskristendom. Så liksom väckelsen och pingsten, det är liksom en höjdpunkt. Som, nu är det lite extra apostelgärningarna här i kyrkan. Men sen ska liksom återgå till någonting annat som man ser som normalt. Och det är ju obibliskt. För det finns ju ingen skillnad mellan pingsten och resten av apostelgärningarna. På pingsten i Apostlagärningarna 2, då utgörs den heliga ande över 120 personer. De börjar tala nya språk, vilket är ett under. Och 3000 människor kom till tro. Och det är stort. I Apostlagärningarna 9, som vi tyvärr inte hann läsa idag på grund av tiden. Men det som händer där efter Paulus omvändelse och innan det vi har läst nu, det är att Petrus besöker Lydda och Joppe. När han kommer till Lydda så säger han till en förlamad man som heter Eneas: Jesus Kristus botar dig. Så blir Eneas helad. Konsekvensen av det är att två städer kommer till tro. Två städer blir frälsta. Och vad gör Petrus efter det? Jo, då går han till Joppe och så upptäcker han en död. Det är det han ägnar sig åt. Innan han sen ser den här synen och tas med till Cornelius och så predikar han evangeliet, så blir den helige ande utgjuten. Alltså, det här är ju normal kristendom. Väckelse är ju kyrkans normaltillstånd. 3000 kom till tro på pingstdagen på Apostlagärningarna 2. 540 000 kom till tro när Reinhard Bonnke hade en kampanj i Monrovia i februari. Det är en åttondel av befolkningen. 540 000. Då vet man förstås inte hur bestående det är i alla fall, men det är ju mycket bättre än om det hade varit noll. Så vi ska förvänta oss pingsten. För Gud förmår göra nu. Som han sa, vi ska predika som om väckelsen redan är här. Så nu tycker jag vi ber för utgjutande av den helige ande. Thank you.